som är på här. Moving here. Oj, där fan där är också. Checka. På mig. Jag tror inte att de gjorde det, jag tror det bara var en stray bullet. Kommer komma folk från höger i alla fall. Där, han är i bussen här, rakt fram. Laddar dem. Sköter honom. Han är ensam, eller? Ja, det är det. Han är broken. Okej. Jag pushar. Ja. Kasta in en granat. Är du med? Ja, ja. Han är ute på baksidan, högsidan, högsidan. Han är down, eliminated. Men jag vet inte om han var själv. Nej, jag vet inte heller. Fan. Ja, vi måste ju gå ditåt. Alltså egentligen så behöver vi typ gå... Egentligen behöver vi typ gå på taket, alltså. Ja. Så det är inte säkert att vi kommer... Det beror på vart cirkeln hamnar, alltså. Ja, alltså jag vet inte. Det är folk till centralet, tror jag. Fast de är ju på taket också. Ja, alltså annars får vi chansa att vara här nere. Men om cirkeln åker fel, då kommer vi ju dö. Ska vi vara under träden här, eller? Ja. Här är vi, gå nära, nära, nära! Teammate! Fuck, de sköt ovanifrån, ja. De kan inte se oss om du håller oss riktigt nära. Nej, jag vet. Kanten. Eller under trädet. Ja, men de... Om de märker dig så kan de ju nog skjuta dig. Okej, de är ju på taket. Ja. Frågan är nu, vad fan cirkeln kan komma. Ja! Åh, det här är bra för oss. Jag har gasmask, ska du? Ja, det har jag. Det är bara hålla koll på taket. Ja. Tre lag kvar. Fast fan, taket kommer ju vara innanför fortfarande. De är precis ovanför vi oss. Vi kan vara under här. Oss. Jag vet, här kan vi inte se oss. På kanten. De är precis ovanför oss. En är här uppe, eller på vägen. De hostar bredvid oss. Där borta, han dog. Två kvar. Där, de hoppar, de hoppar. Där. De ska mot oss, båda. Eller nej? Ja, båda är det. En är på taket. Fitta, ja, han tog mig. Down en. Bra, bra, bra. En andra broken, andra broken. En down. Så där är jag. Nice! Fan vad seg min airstrike var alltså. Det tog skitlång tid. Snyggt jobbat. Ja, det var grymt. Med AK:n. Mm. Impressive ändå, måste jag säga. Mark the target! Se vad vi fick för stats. 11 kills. 3 kills. Det är också bra.